the page. I don't come from the London Thunder. Jo, men god natt på. Ja, god natt. Hallå. Ja. Men säger du ifrån nu, Vilma? Ja. Oj. Baja. Djurkillen. Gillar djur. Kramas nu. Vi är kompisar. Vi är kompisar. Och så gör jag så högerpartierna så liksom. Thank you.
Nej, Gackus. Nej. Har du beställt fel mat? Ja. Är det billigt? Nej. Du är nöjd? Gråter. Ja, enda passet är precis på bra ord. Det är mindre minuter. Ja. Vad är det då? Ja, här. Ja. Ja. Vi börjar då.